Hallå, så läs. Det ser nog spännande ut, va? Det är alltid gusche. Det tror jag vast ävna för, alltså ävna för session. Det är för jag släpper det så spännande. Så effekta husgåtte är att visste det för att passa samman så skulle det ta också vi som är brukt i praktik och vita om vi kunde kombinera det med ämne som vi skulle ha om ikväll. Och det passar faktiskt ordentligt att samman. Det var ordentligt skeg. Det är helt relevanta eller hooks om taren. Men ja, lycka till början. Hatt i skala. Verkar flossier som är byggve. Är dina och är 22 år. Och jag är inte på lärarskola. Här har vi så valt mer alltså ävna för det är alltid så där spännande. Ja. Så till takt här kommer in. Jag kan fortelle mig igen att oss som bryr sig kvar tog på här är såna hemsida. Det är verklighets.fo och folk spyr ofta kan inte fortälja sin om vad det är och så har vi också säga att det arbetar verklighets.fo och i fritiden så kan jag inte skola och arbeta. Så tror jag. Men det tar länge tog i och jag tror det är utfordrande men det är en stor skickning. Och jag tycker det att man kan uppleva att man jag vet pröva det. Nej. Tycker på trist då. Yes, här är det. Ja, det blir tog ju på hemsidan och jag tror att det är skickning och jag tycker det som man upplever att man gör också god onkel synker och onkel skiva för möt någon att det kan vara väldigt krävande av och till tojer. Men det är så stor skickning och det som man upplever samman vid god är så mycket större än det som det kostar. Och det är troligt att god kan göra. Det är just en fra. Ja. Hade 2 år som är så regla för det. Särskilt i samband med tatanasna som är göra. Det är det förra sig God does not call the qualified. He qualifies the called. Och Arden är började video så då gick jag att klippa video eller näka i släskild på jag eller näka sort men till bättre så hjälper god och kunna jökna det att han och kalla kon lockers och hvis vi vilja sätta 2 år ska så kvalificera han och i katlon stereo metal glaffer och hugsa sig uppmuntrande till kon är vi skulle kalla det kon till oss eller lägga det några hjärta inte hugsa för att det inte doa men hellre låta det är lite god och investera 2 år och god ska nog lära dig kon henne vägen och I think there where God guides he provides det för dig men ja where God guides he provides och det man ser god till just that att här som han har lagt med här har han också sist firma allan hot och det är det utfordrande för mig att spela god om hjälp be till han och inte vara frustrerad och fortälja människan om att de tror på men att kasta det över god och att tycka att han nog ska se firma så det är som jag har upplevt och hållit det otroliga spännande för så ja så glömmer jag switcha hur kan jag kunna fortälja mer om hur god viskar till själv jag har alltid det mest spännande är att höra hur god viskar vi lever till himmelska människan och ja så tillägga som vi vittnesbörd för det sista året kom till tryck för jag var nu år gammal och ja och tal valde som har sett mitt alldeles god och så att det är inte fullkommen längre fra men det är inte det god kallar inte det fullkomna med han qualifies called så god brukar och i akara brotten like alla vid det brotten men han tar och han brukar och I hade ju inte visat alltså i akara brotten like kan vi visa god hur så stor han är och vad han har gjort själv ja men i kväll så skulle jag ta så och syns om Kristus i åkon. Vad ska du till mig förstå för? Vilka det? Nej.
Det kanske det hör inte. Så må jag bara säga vad jag för. Men det går att tekniker. Det är ju så. Men ja, även Kristus i åkon. Och jag huxar om mig till att alltså som säger att jag huxar om även Kristus i åkon så kunde jag släta vara vid att huxa om att jag även vid och i Kristus. Och jag valt att sätta eller byta under två ämnen så Kristus i åkon och vid i Kristus. Och det är också med det att vara sätter i Kristus såg sin frälsarna. Så huxar jag att ta sig syndrom till först och är inte ta Kristus i åkon. Alltså om åkare liv som tryggvande. Till något första ungefär. Ja, så även eller överskriften är Kristus i mer men är för att ta som det så att det också om det tydliga mesta som är frälsan. Så styrst ungefär. Så är det är i Kristus. Och liksom den stora sannolikheten är att vi vill ha sett i Kristus där vi vill ha frälst eller där vi kommer till trygg eller vad man så brukar om det året. Låt oss säga att det är alla Kristus att vi vill ha sett i Kristus. Och det är i att vi vill känna att vi är inte nog i oss själva, att vi uppfyller inte lovgods. Och att vi vill känna att Jesus han är vår enaste vän för frälse och att han är ösn jockara ta en så vånen som vi där var törva. Och att jag läser några verser så tror jag jag känner till lönen är synden djäver dig men nej gav Guds är evigt liv i Kristus Jesus är Herre och så ta nej gav som vi får från Gud är i Kristus och jag vill vara sett i Kristus. Och så står det rätt. Så ständer rätt vi störda trygg här vi tog fri vid Gud vi Herre och Kristi Jesus eller i Herre och Jesus Kristus. Och nästa vers jag känner, men nu är det i Kristi Jesu tid som av vår läkt borster kommer när vi blåa Kristus är. Så att vi som är vi blev frälst så var vi läkt borster för Kristus men nu tar vi det då sett i Kristus så är vi kommer när. Och den nästa versen säger så är det nog inte fördömning. Tack. Så nu ändå fördömning för dig som i Kristi Jesu är då. Kan du? Så det sitter versen är allt som vi får att vi har sett i Kristus är att vi får evigt liv och vi blir rätt och störd och att vi kommer ner till Kristus, vi får samfälla vid han och att det är ändå fördömning för att hon långt till Kristus över tid allt lockar skuld. Och hur säger de som myndna att hur är vi tror och vi kommer till trygg eller hvis det omkring en år kväll som inte mot Jesus så är det haft att stöva utan Kristus. Alla våra synder är av men tar vi trygg av Jesus så får alla våra synder av han och vi var rätt bestörd. Och tar det heseversen i halvdjur så gå. Ja, att vi synder åkara är en trofast och rättvisor så han fyrtjur och synderna och rättsaktion från alla orättvisa. Och ett annat vers säger tog om du mun och hjärtar Jesus som Herre och tröst i hjärtan om att God rössan upp för en dag och så ska du vara frälster. Vi gör en tröst att det som Jesus gör det för till så ska du vara frälster så blir du sätter i Kristus och släpper njöd allt det goda som han ger oss. Och jag husker att Madame Orle var sett och så upp vi tar ett liv till en person och han kan ska leva 100 år. Han är ordentlig heltier. Han är en av dem 20% och blir 100. Och här är han 22 så allt är med och han har synt av Arden. Han blev 22 och han har synt 18 och han 22. Och det är då sin sannolikt för mig. Men tar en person sett ut alla Kristus så för alla syntnar han säger livet här som han hever gjort och det som han fyra gör. Alla rekordar av Kristus. Och vi får hetta versen som säger han fyra och en öll missbrott åkara och utrygga skuldar bra mot åkon som vi bara så in Jack åkon emot. Han tog det bort vid en neglad av krossen. Så tar vi har sett i Kristus så tar han alla åkara synder borster.
Så ja, så jag säger att det är i Kristus. Och jag säger att tar vi var sett i Kristus så har vi ett öjsning njóta signingar eller lyfter som han ger oss. Och ett av de stora lyfterna som han ger oss är att han har lovat att vi sätter oss aldrig till han, att han ska aldrig släppa oss och aldrig fra oss. Jag husker med den trygglagan eller den här bjärgingaringen det säger att Gud säger, Jesus säger att han ger oss en outliv och att vi skulle aldrig alla förtäppas och ingen känner sägen och ingen ska riva när håndmöjne färgmöjn som utgymmer han i större än ödel och ingen ska riva näker hånd färgmöjns. Och ett annat vers säger först ska skilja oss från kärlöka Kristus är trångt, engest, ätsögn, hunger, nätjenlöjde, vandjedlas för. Tyr visrui at hverst deia, eller løyv, ønglar eller herradøme. Hverst det som nu er, eller det som kommer skal, eller makter. Hverst et hua er djupa, eller næka i skapter, skal få skilt og fra kærluga Guds og Kristi Jesu herrakara. Og jeg hadde ikke en god skikkelig til hava at ha i Kristus, det er ikke bostad i okkon, da vi det sett og i Kristus, så er det ikke som kan ruive okkon ur hånden. Det er så stort skikkelig som vi får. Så jag säger att inte kan säkra och inte kan räka och ta vidare sett i Kristus. Jag säger så att vänta spårningen att ta vidare sett i Kristus. Gå som en plås släpper Kristus och fylla i våra liv. Så jag som sannlagan är att vi sett i Kristus och det är inte som kan viga och ta vidare sett och aldrig till han. Men så spårningen går snäck släpper Kristus att fylla i våra liv. Och jag har avgörande, jag har tankom, och jag har gerande steg eller familj eller förhåll eller hva som man i liv någon eller utbyggning. Hur ser det att ta i man teker med Jesus och man väljer fyllt någon som man öjne visar i mynten i döp någon så öjer Kristus att avspegla våra liv. Han öjer suttjast i våra liv. Och vi öjer att inte är fyllt någon efter. Det öjer att komma nästan naturligt. Självt om det inte alltid kommer naturligt så kommer vi det som be Kristus om att ge oss kontent, att ge oss kontent viljan. Och nu är det ända från som kommer in. Det är spännande. Så jag tycker olja och vatten och såpa och en sprittusch och en beauty blender. Det är cool. Strange inte vet vad det är. Det är så svampar man vaskar bilen vid. Så? Ja. If det kan vara något nervös så. Ja. Jag syns jag läraren där och filtrar vid något nu. Men jag vill säga att Lukas som förklarar det är vi Kristus är hos ni kan släppa fylla och livet. Vi är brukar så röntna och jag vill aldrig göra det för en möte så det må skilta mig. Men så ska jag ska jag bara göra det vi lära stån och här är rökalarmar sort så. Jag kan galla så. Ja. Men för det första så säger jag att heter och oilat. Och det så jag vers upp jag här när. Och jag som det sannliga Bibeln brukar ofta ett oilat eller lörvilat som mynd på okon. Kan vi fylla oss vi hos god myndar okon. Du också säger att detta är och oilat eller heter vit. Så jag får skriva toa. Eller kunde jag skriva. Ska inte rätt? Ja. Så läs. Och att jag också säger oj och liv så har vi och egna tankar och troaner, motivation och kamera. Allt det som fyller oss och känslor och vilja. Och jag också säger att här skulle så vara en oljan ner. Så jag kör inte olja i. Nu det blir spännande. Alltså jag får inte fylla upp tyvärr. Du får köra allt.
Jag helt att det för att okej, jag switchar för att jag får lite vatten. Okej, men det är skilja principer och nu ja. Så heter det rockar tankar och orkar motivation och vilja och allt det som är i oss. Och som det såg så är det störst tomrum. Och det är orkar upp till såg det. Det är orkar liv utan god. Utan god så är vi tomma. Det är ett som ofta ser att ofta ser att man letar efter att kunna fylla sig och det kan vara mest som vi sätter sanns någon att det är inte god det är för Sverige som spårning någon det här som vi vill ha fyllt. Det är inte god det. Så sätter vi utan god. Och jag husker om att ha Jesus tar sig vi en kvinna så säger han i Bibeln att han är det levande vattnet. Det har vi till. Och det är det som tar vi tack emot Kristus så får vi det levande vattnet. Och det levande vattnet är så en mindre på det eviga livet som blir fyllt. Och jag husker det att det har vi varit sett i Kristus så är det som det svarar till det heter oila att det var sett i en svimmihil att det var simpelthen fyllt vid vatten innan och i åttan och därför som det eviga vattnet, det ändalösa vattnet, det ändalösa livet. Och det är det som vi får att vi var sett i Kristus. Är störst, får vi bara nog, men vi får mer än nog. Och det är så trygg som vi är då. Så jag får köra Kristus igen den i personen. Nu är han överrester, och inte Kristus. Så nu får jag köra Kristus. Okej. I atlet jag skulle fylla för upp till två men till chilla prippe hvis det var här eller stå i en svimmile så var det fyllt alla såna och jag ser det Kristus kommer in och jag liv och han fyller oss och hvis jag lägger mest till så akkurat som oljan lägger sig här och så vattnet lägger sig i under är det nog så intressant det är alltid det är ämnefränker. Jag vet inte om andra ämnefröj till dikken, men och några andra som intresserar sig för ämnefröj. Och andra, okej. Så det är ordentligt spännande. Hvis du vill läsa om det hemma, skriva emulgator på internet. Men det är först som det är kväll. Det här är för att inveckla. Men vi sitter skiljer på upp i att vi har varit Kristus och Kristus för omgång vi. Han är här på henne. All right? Och tankar eller vit, det som vit är då, och sal och allt det som vi är, därför helt omgång vi till bara det. Och lyckas så satt som det är om att vattnet är, klockan är inte för något vi, så för Kristus helt omgång vi. Han tycker bostad i åkken, så för han omgång vi. Men spårningen är, hvordan jag släpper han att fylla i åkken? Hvordan jag släpper vattnet att fylla i oljen, ja? Bara nu. Så är det totalt äskilt. Jag vet inte kan man kalla det en lunkad person eller en person som är frälster men man ser det inte och tar livet. Personen kan gå inga möte. En person eller klockan hon är inne i mötesalen. Men vi ser att Kristus är äskilt. Så jag huxar om tiden löter kan huxa om kan det passa för mitt liv att Kristus inte släpper att fylla mina tankar, mina troaner, han ska med förhåll, vi sitter förhåll, eller tjunaband, eller tycker framtid, atlaner, eller kvärt det kan vara, som fyller tycker liv, kanske skolaliv. Jag gör det nämligen, det skriver jag det först att jag har hur skilja god från min skolaliv. Och det är det största misstag som man kan göra, att det är god inte att bära det bästa. Och att täcka god vi och liv är den största signature vi kan göra att han inte kan bära det bästa. Så husen löter är dock ökt i min liv. Det blir inte så att så ut utan gott vara syndrom annorlunda sammansättning. Men ett plats här god inte släpper att fylla här andra ätskilter. Skaltar man er i åkken där vid er i honom. Ja. Och jag också med det svärde som att
jag svär till att lugga som få sig inte blanda samman och få Kristus och mina tankar eller mina trådar blanda samman. Det ordentlig surprise, men det blir ledsnare. Det är det. Jag har hört det så ofta, man gör sig inte fär om vad det verkligen märker. Men det som det märker, för att visa det om det, det som Bibeln ledsnare gör, det som bön gör, att det avvarskar och samfällar vid god, och samband vid god. Och ja. Och jag husker att det är inte bara att man läser eller man ber, men det är att man öser sitt hjärta ut för god. Jag hade ju att det är där man tår över ärlig över god. Särskilt vi vårdande sin egen troan och vilja, och det är min vilja att läsa så vanligare. Och jag väljer över ärlig över god och om det och säga god kan stå hjälpa mig eller ge mig vilja och ge mig motivation. Och det är det tydligen mycket man och snitt tröskar så att man inte tror. Så vi får köra samfälla och ett svapa, men vi ser det på ibläsnar. Så att det kvar, okej, nu är det ordentligt spännande. Så att det kan svapa lägga sig. Hon är grön. Så att det där utfra. Sinter, hon lägger sig i mitten oljen och vattnet. Nej. Det kvar är inte näka på. Så switcha det. Så samfället är det som binder och en god samman. Man glömmer skoj. Är det här? Eller, tack för oss. Okej, ja, vi börjar lite. Men det som binder och en god samman, det är sapa. Och det som binder oljen och vattnet samman är sapa. Det är ganska gjort det så röntna i skolan. Allra helst. Nu får den rätt ner den så tung. Jag vet inte om jag ska köra hånden och vi ett land ska det. Jag höjer en skoj. Klart bra. Tack för det så. Det är super. Så släpper jag hånden nu. Det som jag också, jag hade så gångvänt och jag har inte också om det åren. Men det som är särskilt enligt vi sa på är att det binder olja och vatten samman som inte bindes naturligt. Och tar man så rörer ui så för det blir ett lågt. Är det cool? Och det ser man vid bibelläsna eller samfället vid god att nu för det är sånt man löter men mera alltså samfället man kör i mera binder oljan och vatten så ser man. Och det är det där vaskande pannor hemma och man ser väl att det är faktiskt därför är jag pannan kjolt. Kanske mamma där, vad som är mamma. Men mamma har svart på för att binda vatten i oljan samman. Och jag också ser med vi och att för att vi Gud ska kunna ha en avskan av livet så måste vi ha samfället vid han. Eller köra svart på vi, ja. Och nu det tror skiljer sig inte än, men mer sagt man kör så för det ändan sätt. Binda samman. Det är inte avhållst, da. Det har alltid jag och sker. Så. Jag har fått skilja det på Shippia Center. Och jag har alltid ångert i att man hör så ofta att det är så viktigt att bli läsa, men man skiljer inte alltid vad det ger. Och det är vanligt att det kan sucha sig inte bättre vad det ger i våra liv. Att fyra Gud ska bli en part av våra tankar och våra vilja. Våra liv, våra familjer, så må vi ta Bibeln. Vi må ha saker för att få fattiga pannorna. Så jag hoppas att nästa för det är för att vaska pannor så kommer det tankar om det. Man läser Bibeln för att samfället är god. Man brukar saker för att få fattiga pannor. Så det är alltid ordentligt gott. Och det är så som tänker tog och det är det som är så utfordrande för oss människor. Man måste sätta tog av. Nu har inte vattnet i landet som säger. Så nu har jag inte nog vattnet. Men tack att det är vatten just nu. Jag vill också säga att genterna har säkert brukt beautyblendare. Och trongen har säkert vaska bil.
alla är som en större svampar, men jag också säger till jag visst nu att de känner det, tar man körer en svamp i vatten, hvis man körer bara då ett dippar lugg i, så blir det kärnig vatten att få i ura. Att man må ha en lunch i för att få vatten i ura nåna. Och så ser man vid Guds ord att man må bruka tog, man må läta sig själva. Du är inte under Guds ord och ligga som svamparna. Och det som tar så väldigt ursligt är att Gud släpper att fylla mor i åkara livet. Eller åkara tankon och åkara vilja och att vi hur jag åkara ger en stäver värre. Orla svansot. Men ja, på legend är med. Så jag hade man hört det så ofta men man skiljer tydningen så väl att hur så viktigt det är att vi läser Guds ord. Så att få samband med Gud eller få Gud att bli en större pastor för livet så är det lik vi vill läsa Guds ord. Det är lik vi vill bia. Och det är vi gör det och vi söker han och vi inte att han ska fylla med våra livet. Och det här man får avväxt andans att vi börjar växa. Och vi får avväxt andans som är glädje och är fri och är kärlek. Så, ja. Och det ska det följa således. Man missar mot det. Man säger bara, det är orla sträva till 2 år. Och det mamma sätter sig 4 till åkara vilja är så tröskor. Men det är också det akkurat höjmelöt någon här man ströjes att god välja släpper fram att och välja släpper att virka. Att det sambandet blir ännu bättre. Att god vill mer en pastor av åkara livet. Och den svamparen att Tajvid brukar tog i Guds ord och vi lät han fylllocken som en svampare. Så får vi mer kraft i hans ord. Och det är senaste versen vi känner att Guds ord är att skriften är inblåst av goda och nyttlig till lärdom, samföring, rättlöjning och uppfostran och rättvise. Så god människa kan vara fullkomedla. Man kan säga vaxa till att göra allt gott verk. Och Gud ska undkälda väsen röjnan. Jo, det är vi att hålla sig till Guds ord. Eller till att komma att känna Guds ord. Och att samfället vi han blir starkare. Så ja. Vi huxar om öjna söva. Och i Bibeln. Och hon är ordentligt stort. Hon snurrar sig Marsta och Maria. Och det är Marsta som är så över att göra dövra till Jesus. Och är så villig att tjäna. Och jag känner mig öliga väl att henne. Att jag är så ivrig att jag självdan ger mig tog nog att sätta mig ner vid Jesu fötter och låta han fylla med aktion svamp nu. Det är tog, men det här är en väldigt bröjning för fram. Och lite mest till läser Maria som hon sätter sig vid Jesu fötter. Hon lustar efter tog som han har att säga. Självt om är så något annat som är gerast och systern är att frustrera. Och Marsta blev sånt där då du vet Maria hon ska alltid bara sitta vid Jesu fötter, sitta och läsa Bibeln. Jag kan nog tjäna men Jesus visar att det som är större tydning är att samfället vid god Bibeln, att läsa Bibeln, lusta från honom och be till han. Och han säger nämligen att Maria var allting goda loten. Maria, hon har sett fokus och hettar samband. Jag får att härliga fist och fylla sig vid det som Jesus säger att säga. Och jag säger nämligen att jag ska inte vara tidigt från henne. Och för mig jag känner mig så väl att det är mest och det är ofta jag så där ska göra allt annat än att sätta mig ner i Jesu fötter och lusta till som han är att säga. Och det som det som är min bön och det som inte är bra i min liv det är att jag må få mer hetta samband jag rika. Och jag tycker att det är som vi ofta så jag kan det till mars då.
Så jag säger att jag inte kan tid så jag inte nu. Så jag inte i Marsta eller så jag inte i Maria. För att läsa sövarna så kunde jag också tänka om Mia. Kvann till Lujas Moira. Sender i Lukas Tujo. Ja. Lukas Tujo ber 8. Här känner medan tar nu en färra av oss kom han till bygd och kvinna som ett Marsta tog emot honom i huset synom. Hon är syster i att Maria och hon sätter sig vid fötter herrans och lusta efter tog som han säger. Men Marsta struttes och gjorde sig nekvan omak för honom. Hon kom till Iver och säger, herre huxa att du inte om till syster lät mig vara ensam att lomma tjäna till her. Säg då vi henne att hon ska hjälpa mig. Men herre säger vi henne, säger Sverige henne, Marsta, du gör så stroj och orik var många. Men åkte för nejene, Maria valgte gå av loden, och han skal ikke være tidlig fra henne. Så, ja. Hver tid, eller hver personer tid du er som. Og hver kan være tykkere bøen, at Gud kan brøyde tykkere hjerte. Ja. Så sier jeg spørningen om Kristus i mer, hvordan jeg slipper han å fytle i mer i verløgene om, slik vi er en spørning i hvordan jeg tror bruker vi i Kristus og i hans åre. Så, ja. Han har vokst her. Så, ja. Vi vil ikke kunne huske om med stømene. Det er dagligdags stømmer som man møter.